Offside. Non è dato il rigore, da solo il lato, Thank you.
Oppdraget kommer til C3, så kommer han på. Og da det en vinst på tre plasser. Du har oppe til, det han til han som har oppe til. Og han er for han, han kommer til han til han til han til. Thank you.
Let's go.
passere tre, muovo la Och nu är det redo. Ska han kunna få fritt spår framöver? Hem och åker så står vi vid sida. Och på Björgården, det är en bra start. Den förhållar igen. Och på sidan sista. Och så får vi på sista på hela hundar. Men igen. Och så blir det lite mer bilar. Och så får vi sida där. Thank you.
Bir daha bir sonraki yarışı yürüyen bir olsun be!
Dortmund er så god vi får nå den gangen og er en rundt for det at vi får nå det kommer vi til Dobrý den, já jsem.
Nu, det har varit rött, mitt och blått. Och det har varit slått. Det har vi en resultat.